Så börjar de igen. Nej men hörru ni, lägg av. Så, det där vet du att du inte får göra, Vino. Så, då får man gå in om man håller på så. Varför de skäller? Ja, men han skäller ju på allt. Det här är ju en vakthund. Han är ju så. Han kan inte vara tyst. Han måste vakta. Och sen den där lilla har ju tagit efter. Så är det. Ja, så här har jag det. Skällande hundar. Nu ska han in igen. Han har inte ens varit kissat. Ser du det? Så ser du. Det är bara som en stor dammpuss som far upp. Så. Det här är ju morgonrutin nummer 1. Då går jag några kilometer här först med hundarna. Och sen är det hem och planera löprundan, dagens löprunda. För 3 år sedan så satt jag och min dotter och diskuterade det här. Hon är ju väldigt fascinerad av det här med YouTube. Och då fick vi den här idén att jag skulle starta en YouTube-kanal. Och nu är jag äntligen igång. Vad kommer det här handla om då? Det blir mycket löpning, en del hundar, resor, lite bilar, framförallt BMW. Lite blandat helt enkelt, men huvudfokus kommer vara på de här 6 stora maraton som kallas World Marathon Majors. Jag började med det här projektet 2019 strax före corona, sen var det stoppat. Men för 2 år sedan kom jag igång och sprang Chicago Marathon. 40 000 startande och 2 miljoner i publiken. Det var som att springa på en fotbollsstadion i 4,2 mil. Det var ganska häftigt. Sen förra året sprang jag Berlin Marathon. Och i år kommer jag springa New York Marathon. Så det kommer vara lite fokus på det och man får följa med när jag är på de här ställena då, framförallt New York i år. Då finns det 3 kvar och det är Tokyo, London och Boston. Men gissningsvis är jag klar med det här om 3-4 år. Och planen var ju att lyckas med det innan jag fyllde 50. Tyvärr ställde corona till det, men jag är på gång. 2 är gjorda. Cane Corso har jag hört talas om tidigare, men sen så var det en kompis som hade köpt en sån. Och jag har aldrig träffat en så tillgiven och förståndig hund. De är ju ganska tuffa och de är starka, men de är ju fantastiskt. Det är ju nästan som en människa. Sen kontra den här lilla maltesen, och det är egentligen för att Vino, han är flockdjur och han tycker inte om när vi är själva. Och då tänkte jag den minsta hunden man kan få tag i, och då vart det en sån där. Men effekten är ju uppnådd. Nu funkar allt, han äter och mår bättre, så det vart bra. Men man är ju lite orolig så här att han ska köra över honom. Han väger 2 kilo och den här väger 53. Alltså. Jag har ju provat att sprunga med Vino några gånger och det går att springa med honom, men han är så himla lättränad, och när jag har lämnat honom på hundpensionat sen så ber de mig sluta med det, för att springer man 1 mil med honom om dagen, då vill han göra det varje dag. Och det där är han är lite mer lättränad än vad en människa. Nej, men just här tycker jag att man får någon slags lugn här uppe. Jag vet inte. Det är någonting här som får mig lugn. Så, sitta. Så ja. Problemet med Vino är ju när man går in i stan och där det är hundar. Det är ju det att hans instinkter är ju starkare än godis. Jag rår inte på honom med godis och då blir det styrka. Det är väl det som är nackdelen med en sån här hund. Att man måste ju verkligen vara med där. Men annars är det godis. Så den här är ju väldigt lätt att dressera med godis. Han kan ju till och med stå på 2 ben med godis. Vad gör ni nu? Kom här. Här, Vino, kom. Oj, nu kör de här bra. Så måste man alltid få godis när man kommer in i bilen, annars blir man ingen glad. Och så ska Vino hoppa in. Det här brukar vara ett sådär lite jobbigt moment. Han tycker inte om det. Och så godis, titta här. Så, hopp in. Kom igen då. Så, hopp in då. Så.
Bra, dukt! Jaha, löpardressen är på. Och som ni ser så är ju jag helt besatt av Nike. Så jag kör Nikes nya Invisible Run 3. Helt fantastiska skor. Nike-strumpor, Nike-shorts, Nike-tröja, Garmin-klocka och Oakley-glasögon. Ibland är det ju skönt att avlasta lite och springa på mjukt underlag. Så det är perfekt att springa här vid Nyköpingsån. Mycket fina stigar. Ja, det fina med att springa på morgnarna så här, det är ju att man kommer ut i de här fantastiska miljöerna här. Som den här hängbron här i Nyköping. Helt otroligt. Svårt att inte må bra när man får det här på morgonen. Förut hållit jag på med cykling, så jag har ju kört Vätternrundan. Nu ska vi se, 10 gånger har jag kört Vätternrundan. Men sen då för 6-7 år sedan här, då tänkte jag att jag lägger ner med cyklingen och sen så börjar jag med löpning. Och då har jag lyckats då få ihop de här 7 medaljerna så här långt. Så jag tänkte gå igenom de här. Det här är Göteborgsvarvet, det var mitt första riktiga lopp egentligen. Tog mig runt där och fick blodad tand, så det fortsatte jag med. Det här är alltså Stockholm halvmaraton och här är nog min snabbaste tid. Jag tror jag sprang in på 1:40 eller något sånt där. Så den där den är jag lite stolt över. Den absolut vackraste, det är ju San Sebastian och springa ut med stranden där hela vägen. Där fanns det även maraton, men av någon anledning så sprang jag bara en halvmara där. Om det här är 2 stycken Stockholm maraton, den här tror jag faktiskt att här var jag nog som bäst tränad någonsin, men jag brände allt krut här första halvan. Så mycket det bara gick, sen var det inget roligt. Det är nog den jag har varit bäst tränad på. Sen har vi en Stockholm maraton till där då. Sen är det de här 6 stora som jag pratar om, och det här är då den första, Chicago. Här hade jag då jätteproblem med hälsenan, men ja, tog mig runt och det var en upplevelse. De säger att New York är ännu bättre med publik, så det ska jag ju köra nu i november, så det blir häftigt. Och sen förra året då så sprang jag Berlin maraton. För det här som är intressant med löpning, det är ju det här att efteråt när man har varit ute och sprungit som jag har gjort nu, då mår man ju yppligt bra i en timme. Liksom alla de här 20 punkter som de säger att som händer i hjärnan. Det är inte bara att man blir tränad och får bra kondition, utan det händer saker i hjärnan. Och det tycker jag är skönt att få det. Så det är också en stor anledning till att jag springer. Ja, det här med hundarna och mat är ju alltid lite så här. Så fort man ger en hund annat än torrfoder så blir de ju bekväma med det. Alltså att ge dem bara torrfoder nu, då äter de inte. Utan de vill ju ha lite så här blandat. Det här är vanligt torrfoder, det här är blötfoder och det här är någon slags pulver av något slag man blandar i ordning. Det ser inte så gott ut, men det är uppenbarligen. Så ja, nu har de blivit bortskämda, därför äter de inte bara torrfoder. Men sen är det ju alltid lite risk. Just det här momentet. Man ska ju inte gå fram till Vino när han har fått mat. Då leker man med döden. Men han har fått 2 smällar när han har gått fram. Han börjar lära sig den här lilla. Det gick det bra. Sen har vi då Garmin. Jag älskar ju Garmin. Jag hade en Apple Watch förut. En Apple Watch har ingen pulsband och de måste ladda den en gång per dygn. Den här klarar sig i alla fall i 20 dagar, någonting sånt. Men här får man ju all information som man behöver ha. Kalorier, det är hur många kalorier jag på idag. Hur många steg jag har gjort. Min senaste aktivitet. Här kan man också ställa in då vad man ska göra härnäst. Och då har jag då ställt in här Belgrad maraton om 7 veckor. Men den här klockan talar ju då om hela tiden vad jag ska göra varje dag. Så det gäller ju att man följer den här. Och idag har vi som tur så idag står det vilodag då. Så det är ju fantastiskt. Du kan inte få rätt puls om du inte har ett pulsband på hjärtat. Det är inget att diskutera. Så enkelt är det. Sen är jag helt besatt av Garmin-klockor och det här är nog den 6:e Garmin-klockan jag har. Den är helt gjord i karbon. Så då fick man betala några kronor extra såklart. Men den här är den tuffaste jag har haft. Jag gör så här. Oj. Mer än vad jag vet. Nu ska vi se här. Jo, men det är ju
det här med att springa, materialet är ju superviktigt. Som sagt, jag har haft problem med min hälsena tidigare och det har att göra med vikt och det har att göra med skor. Men om vi börjar, nu har det ju varit vinter och det har varit jäkligt tufft och då har jag haft ett par vinterskor tidigare utan dubb. Den här vintern har ju varit så himla halkigt ute. Så då var jag tvungen att köpa de här och det här är Icebug, de gör ju vanliga skor egentligen. Det här är en jätteobehaglig sko, men det är ju dubbat här och så de är ju säkra så. Men absolut ingen trevlig sko. Och det här gör att direkt det här med hälsenan börjar kännas för att det är en så hård sko. Sen de här skorna som jag använder nu då, det här är Nikes nya Invisible 3. Helt fantastisk sko. Det känns nästan som att du inte springer på en sko, därav namnet då. Så de springer jag ju helst i och de kan man ju faktiskt använda nu när det inte är halt. Det här är de jag sprang Berlin maraton i. Det här är Kipchoge edition, men det här är en sko som absolut inte väger någonting. De här håller ungefär 100 kilometer, sen är de bara kasta. Jag har ett par till här. Men material är superviktigt. Det är bättre att betala lite mer för en sko och byta sko när den är slut liksom. Men det här är de som jag använder idag. Sen inför varje maraton då köper jag ju nya skor och det här är ju Nikes också. Det är samma som jag hade i Berlin fast bara en annan färg. De här tänker jag använda i Belgrad. Lite coola här, kanin på. En sån här sko kostar 3 500 ungefär. Kan man använda då i 2 maraton, men jag använder dem bara en. Fantastiska skor. Ja, jag gillar färg, men jag är ju rosa och den här gröna, det är ju min. Det är om jag får välja. Sen fanns den här i en rosa och en grön. De släppte så här 1000 stycken, jag stod på väntlistan men jag sumpade tyvärr där precis på slutet, även fast jag är medlem. Så de gick fort, så det får bli de där i Belgrad. Och sen får det bli ett par nya till New York. Lägg av, så. Han har lite otrevliga beteenden som du såg där. Han har lite så här, ska vara lite öber. Men som sagt, han är inte kastrerad. Men det är fascinerande att de kan leka med varandra de här två. 2 kilo och 53. De svarta stora de har jag haft i 4 år. Så jag har haft dem sedan de var så små. Så det är lite coolt. Men jag har alltid gillat det här. Sen jag var liten, jag tror jag var 6 eller 7 år när jag köpte mitt första akvarium. Sen har jag haft nästan hela livet. Men det här är det största akvariet som går att köpa standard utan att bygga själv. Det är 900 liter. Gillar du löpning, träning eller hundar så får ni gärna prenumerera på den här kanalen. Och kommentera gärna här nere vad som är bra, dåligt, vad ni vill se mer av. Ris och ros. Det vore perfekt.